folk tror att det har pratats om det så. Men man pratar väl om karriärer i stort? Vad man ska plugga? Aha. Alltså min mamma, hon har aldrig brytt sig om att jag ska liksom lyckas i skolan. Alltså jag, det är bara en i hela min släkt på mamma och pappas sida som har tagit studenten. Från? Alltså nu pratar jag både morbröder, farbröder, kusiner. Alltså vilken student pratar vi om? Alltså studenten i gymnasiet liksom. Förstår alltså jag fick haft en typ utbildning. En stroke nu. Har du inte gått ut gymnasiet? Ingen, ingen. Men inte mamma, inte pappa, inte farbröder, morbröder. En morbror har gått ut gymnasiet. Ingen mormor, farfar, ingen farmor, farfar. Mm.